ser polis. Jag är inte där. Aha, nu är jag där. Vart fan är du då? Nu är jag där. Jag höll på att springa hit. Har du tagit den skylten där? Men shit. Ja, det är för till två. Okej. Okay. Du kan ju testa att kasta in handgranat. Eller om du har en... Ja, den här. Om du har en så här explosiv tunna. Det har jag. Har du det? Mm. Röd tunna. Ja, röd tunna. Men, lägg den på din bar och sen lägger den där inne. Ställ dig så här. Ja. Vänta. Vart? Här. Kom och ställ dig så här och sen trycker du. Har jag testat med en röd tumma? Okej. Ljug inte för oss, Robin. Jag skojar. Jag höll på att spänga vapen. Men nej, förra gången på den andra satellitgrejen, då var vi tvungna att skjuta med hagelgevär flera gånger. Jo, men granater funkade inte på dem heller. Okej, det funkar inte.